Tjenare och välkomna till min park igen. Idag ska vi bygga berg- och dalbana. Om jag har råd, det vill säga. Välkomna till en till del rollercoaster. Det här blir del 16 har jag räknat ut. Faktiskt, för en gångs skull. Det var nytt, säger ni. Han vet vilken del det är. Ja, men det är väl bra. Okej, jag tror inte jag har så jättemycket råd med att göra klart den här just nu i alla fall. Men en S-kurva hade inte varit dumt att ha. S-kurva är bra. Nej, men jag tror jag ska göra en till sån här. Vad heter det? Liftanordning. Jag ska bara sänka jäkla högt det. Oj, nu sänkte jag hela allting. Okej, så. Det är ganska gott att ha sån här liftgrej. Och sen har man typ en liten sväng här uppe. Och inte sån där. Kanske, oj shit, vänta. Sådär. Så gör man en sväng så. Och den har vi inte råd med. Men det gör ingenting. 94 kostar den. Okej, då kan vi bara vänta lite. Det kommer pengar hela tiden, bara att det är en illusion. Okej. Och nu verkar det inte som jag kan göra den där heller. Va? Poolen inte ordentligt med strandutema. Ett blir allt smutsigare. Rengöringsmedel. Öka antalet besök för mekaniken. Jag har ju det enda starkaste rengöringsmedlet. Det vet jag ju redan. Eller det ändrade jag ju här. Tror jag. Här. Ja, det gjorde jag. Okej. Ja. Men då ändrar vi inspektionen till var 20 då. Det är ju bättre i alla fall. Det är någorlunda bättre som man säger. Jag är dock rädd att jag inte kommer kunna bygga här. För grejen är att jag tror att min parkgräns nämligen slutar här. Jag undrar om jag kan utöka parkgränsen. Borde man kunna. Tycker jag. Tyga. Man kan göra det här. Här. Nej. Inte där alls. Här då. Nej. Åh. Här. Där. Det här är då allt som jag har. Jag tror jag kan. Vad står det? Köp mark till parken. Om det är ju det här. Men jag vill köpa mark. Men det går inte. Jag antar att jag får lite pengar. Det brukar vara det som är problemet. Ah, ja, skitsamma. Det behövs inte. Vi får hitta på något annat. Jag ska se om jag kan... finns det inga lampor till den här bergdalbanan? Det brukar rätt finnas det. Jag för mig det. Färg för lampor. Ja. Skitsamma. Jag får göra så här istället. Jag får göra så här. Jag ska rota denna och så. Och så gör vi så. Då blir det lite så här mer... normal bergdalbana, if you so will. Ska jag ha en S-kurva? Nej, vi skiter i det. Palla S-kurva längre. Orkar inte. Wow. Oj, nu var jag inte råd. Det här kommer bli jättebra när vi är färdiga, men just nu är det lite torrt med pengar. Oj. 191. Nu har jag råd. Så. Och sen vill jag att den... Jag ska se hur det ser ut. Testa bara. Om en månad kommer VIP på besök. Igen! Han gillar den här parken tydligen. Okej, det blir jättebra. Och sen ska vi göra en rak här. Kunde rak upp så, tänkte jag. Och en rak upp så. Och en sån. Oj, shit, inte rakt där. Så ska vi göra. Nu vet jag inte om den kommer orka det här, men... Om den kommer liksom kunna... Om det går nog. Det går nog. Den åker jättefort. Vi säger att det funkar. Okej. Då sätter jag... Nej. Hängande impulsbana. Låter kul. Det är förmodligen en bergdalbana då. Eftersom den hade så här bana i sig. Jag gissar på det. Jajamensan. Okej. Hur ska jag göra här sen då? Kan jag göra två svängar? Den här är... Sen 1, 2, 3, 4. 1, 2. Det är precis så att det går. Åh shit, vilken tur jag har. Oj då, det här var coolt. Jag undrar om man kan göra så här annars. Så får man ju sån här auto-finish typ. Det blir väldigt kort bana i så fall, men... Vad ska jag göra liksom? Jag kan inte ha så stor bana just nu. Man får inte plats med en penna i den här våtdräkten. Köp en större våtdräkt. Jag har ju en klädbutik här.
Barnklädesbutik någonstans, tror jag. Där har vi den. Och det är skitsmutsigt i min park. Ska bara se om jag kan... Om jag kan anställa en till parkvårdare kanske. Jag tror inte jag... Har jag ens någon anställd nu? Jo, det har jag ju. Jag borde anställa till. Skitsamma, det finns en i alla fall. Ifall att han vill städa får han vill göra det. Okej, nu bara gör vi klart den här. Och just bara den här biten kommer kosta exakt 600. Ja, men då är det bara att vänta till jag har 600. Det går rätt fort. Det går rätt fort. Här skräpen från mässgolv. Du har redan sagt det. Han återsäger sina repliker hela tiden. Har den där övervårdmännen, han är inte olika med, måste jag säga. Han är värre än min parkinspektör som inte har sagt 100 shit på hela dagen. Undrar vad parkdirektören har för sig nu. Det känns som att han är utanför sitt kontroll- och patrullområde. Oj, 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 vad han går fort. Kanske för att jag spolar. Oj, nej! Vad gick sönder nu? Flygsväng har kraschat. Ja, men det gör ingenting. Det är för att den testas. Okej, han är ju där i alla fall. Jag tror han... Står han i kö? Han ska åka! Parkinspektören ska åka! Nej, vad kul! Se vad kul! Ja, det var väl inte så jättekul. Men han ser ut som... Han ser ut som en riktig rektor. Vad ser han det? Kolla barn. Ja, okej, nu är vi klart den här. Jag kör den här nu. Nu borde pengarna räcka i alla fall. Okej. Kom igen barnen! Du hittar nog hem. Okej. Ja, ja då. Inte alls det. Snart. Alldeles strax. Oj, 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 oj. Strax. Nej. Ja. Så nära. Vänta. 89 var det väl. 689 stod det väl, tror jag. Har för mig. 686 till och med. Ja, men. Ja, jag har inte råd. Kom snabbare pengar. Nu. Och där! Yes! That's how we do it. In Sweden. Okej, jag sätter en ingång där, tror jag. Eller va? Det blir där. Det blir jättekonstigt. Jag tror det är bättre att sätta en ingång här faktiskt. För den är lite... Nej! Vi ska ha ingången på baksidan. Så himla coolt. Och utgången där. Sen ändrar vi ingången till... Ingången... Där! Så! Nice! Det är bara en gång här. Så! Undrar om det går? Nej! Oj, oj, oj. Så går väl. Nej! Det går inte! Ah! Det här är dumt! Det här är riktigt illa! Så nu så får vi en rak sträcka bort. Bort till där folket vill vara. Nu blev den väldigt konstig sån där, men... ja, men det där är snyggt. Så ska det vara. Okej, nu kan vi öppna den här, tror jag. Okej, jag ska ta och testa åka den sen, innan jag öppnar den. Jag skriver en gång ner här, va. Det borde vara den, va. Där borde väl vara den. Så, sen dit, och sen dit. Oj, ah! Så. Så, nice. Där! Så, nu funderar han på att säga upp sig igen. Men det får du inte. Du, vi anställer en vän till dig. Kolla vad fin han är. Så kan han sopa där, det är det som smutsigast. Så, titta. Okej, pyramidsida övergång. Det låter kul. Okej, nu ska jag testa åka den här bara. Sen öppnar vi. VP lämnar parken, det gör ingenting. Jag har precis byggt en bergochdalbana här ju. Jag undrar hur hög spänningen den har dock. Jag tog minsann 2 silver, minus 77. Minus 77, det var väl rätt bra. Kanske han kanske menar året 77, men... Det var ett konstigt sätt att skriva ett år på i så fall. Se hur många vagnar det blir. Så blir det. Vilka tråkiga färger. Ändra färg på banan först och främst. Inte gul kanske. Sedan. Okej. Okay. Ska vi ha träl? Nej, det är så gammalt ju. Ta det ut, det blir fint. Eller? Nej! Ska jag västentema ju. Lite så här orange. Nej! Fult. Ta vanlig träfärg. Det blir nog bäst. Sen ska vi ha... så var detta... lila... Åh, det var byggställningarna. De kanske ska vara mörkbruna kanske. Ja.
Vi kör på det. Och sen har vi då balkarna runt omkring. De ska vara röda. Gud vad fint. Grönt var ännu snyggare, men jag tror vi kör på gult. Så, och sen vagnarna ska vi ändra till lite. Det var fel. Här var det. Så, titta vad fint. Okej, okay. Open. Open, tag. Nej, jag ska åka först. Jag måste åka så jag kan testa min bärdalbana. Så, titta. Där kommer ett tag. Ja, det blir nog bra. Shit, vad hög den är egentligen. Alltså, om man har gjort den i verkligheten. Det kanske inte så, men ganska ändå. Okej, nu kör vi. Nu kör vi stupet. Oj, oj, oj. Åh, shit. Det här har varit skit. Jag ska inte åka i verkligheten. Men, oj, jäklar. Shit. Det här är ju livsfarligt. Jag tror jag sätter den till 2 varv. För man vill ju ändå liksom... Man vill ju ändå... Man vill ju ha lite åktid för pengarna liksom. Så vi sätter 2 varv. Och så sätter vi hastighet... Nej, den ska vi inte ändra ifall den, typ, ifall den åker utanför banan. Det är inte värt det. Så öppnar vi. Så. PP var inte imponerad av parken. Det gör inget. Jag bryr mig inte. Ja, det är i alla fall en bärdagbana nu. Sen det finns så här testresultat brukar det finnas. Så kan man så här se. Åh, shit, jag hade ju as hög spänningsgrad. Det är så gött. Då kan ju den här vara ganska bra. Titta, det börjar komma folk. Oj, oj, oj. Titta, titta. Folk bara strömmar in. De är jätteglada. En ny attraktion som jag har byggt själv. Jättespindel vill jag inte ha. Nu åkte den iväg där. Titta här. Och den var tjung tjung. Titta. Och så åker ni igen här. Oj, oj, oj. Tjung tjung tjung. Vad kul. Det är ganska farligt här. Här känns det som att det ska åka ur. Vi kan ta typ slow motion. Eller inte slow motion, men typ normaltid typ. Så kan ni se. Det ser livsfarligt ut. Kolla här. Och jag ska se om jag kan stanna här då. Precis i tid. Oj, shit. Här typ. Vi ser. Lite till kanske, utan. Det är typ här. Här känns som att den ska åka utanför. Ja, men det blir bra. Okej. Okay. Nice. Jag får nog ändra till 1 varv i alla fall. För det här... Det kommer väldigt mycket folk, känner jag. Ska se. Är det en rak? Nej, det är inte. Ja, skitsamma. Nej, det blir nog bra med så många. Jag kanske borde öka... Minska varvantal ändå. För det... Nu har Lasse gjort ett nödstopp. Det var ju kul att höra. Lasse som jag åker så mycket. Okej. Vad gött. Då börjar vi få ihop det här då. Nu finns det en bärdalbana va. Okej. Nu kan vi göra en ny attraktion här då kanske, tänkte jag. Nu här kan ju vara en scen ju. Som är coolt. Åh, scenen med musik. Karaoke-konsert. Nej. Ja, men herregud. Du skämtar med det. Ja, men herregud. Det finns bara en sak att göra. Haha. Utmana döden. Okej. Okay. Ja, min mobil låg på så här bordet och så fick jag mail samtidigt. Och så typ vibrerade den så det lät lite roligt om man säger så. Ja, meteoriten. Den kan vi åka. Den kan vi bygga. Nej. Jo. Testar. Kör på den, det ser kul ut. Okej, gud vad skräpigt det är. Vi måste ha papperskorgen. Måste bara fixa det lite fort. Det är nästa prioritet nu alltså. Jäklar vad smutsigt det är. Kolla här. Oj, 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 oj. Det här ser inte bra ut. Åh, papperskorgen. Papperskorgen. Åh, papperskorgen. Åh, oj, vänta. Om en månad kommer en VIP-bolle på besök. Han kommer bli jättenöjd för jag har en bärdalbana. På minst 5 ju. Det är perfekt. Det är det jag hade. Nu har jag jättemånga soptunnor men... Jaja. Limdriven bana. What? Jaja, låter kul. Får vi fixa det sen då. Okej, ingång och utgång var det här va? Ingång, utgång. Ska sitta här.
Och så ska utgången sitta här. Så ska man kunna gå ut och så att håller med. Så. Nice. Och sen ska vi ha en ingång här. Sådär. Titta. Titta vad fin. Titta vad fin. Jag skulle kunna ha så här dekoration och grejer, men det kan jag fixa nu. Nu kommer snart PM på besök igen. Oj, oj, oj. Poolen är börjar bli allt smutsigare. Men, vad? Nej, vadå? Jag kan ju inte använda starka reningsmedel. Vi får väl sätta en sån här då. Var 10 minut. Så. Nu får vi se till att han fixar det här. Okej. Okay. Sen om det börjar åka folk här. Jag vill bara se vad den här gör. Jag har aldrig sett den. Där, nu kommer alla åka här. Anta tillbaka runt och styr. Okej, det var en sån. Jag undrar om det går hela vägen runt. Okej, det gör den. Ah, oh, shit, vad läskigt. Åh, herregud. Jag hade aldrig kunnat åka den här verkligheten. Åh, herregud. De använder datoriserade våtdräkter nu, ja. Gjorde inte vi. Nej, så gör du det. Jag tror han har jävlar sagt det där. Men det var ju kul ändå. Ja. Jag tror jag nästan är färdig så här på den här sidan. Jag kan fortfarande liksom göra fler grejer så här, typ här borta. Här har inte gjort någonting. Kan vi testa. Se hur jag har gjort det här. Vad sägs som ett zoo typ här? Ett riktigt så här zoo med typ apor och skit. Det här var ett asnice ju. Hmm. Jag har inte så mycket pengar, men jag ska kolla hur mycket det kostar. Här är skräp igen på ett mässgolv, säger du det? Vi ska se var han är någonstans, se om jag kan åka den där. Han ska åka min världadagbana. Det säger jag. Nu går han upp för trappan. Oj, oj, oj. Jag har brått. Va? Lämna parken. Varför det? Nej. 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 Du ska inte gå. Vet du vad? Du har inget val. Vänta, stopp. Stopp, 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 stopp. Innan du går ut ur parken. Innan du går ut ur parken. Ska du åtminstone testa min baradalbana, okej? Okay. Jag har gjort en bana för dig. Sätter dig här och se vad du gör. Okej. Okay. Titta, nu måste han. Nu måste han testa baradalbana. Titta. Titta. Nej, men vad gör han? Han vill inte alltså. Han vill inte. Gud vad jag hatar honom just nu. Jag vill mer att han skulle testa mina baradalbanor och skit. Ja, skitsamma. Men varför är det så himla smutsigt här? Det är så jobbigt. Varför har jag ingen städare här? Kom igen. Städare. Städa på. Fullt inte. Det blir ingen skillnad. Vad den gått sönder med. Det är ju perfekt. Det är ju helt perfekt. Varför är de så ledsna på sitt arbete? De måste ha kul när de arbetar. Annars blir det ingen bra. Jag ska kolla hur mycket ett zoo kostar. Jag lär inte ha råd dock. Inhägnade, okej. Okay. Trästängsel. Vilket är till för var? Mm. Så jag köper på kedjestängsel tror jag. Ja, jag köper det. Det är mer mitt emellan grejen. Ska jag säga, ap, hur ska vi ha? Klart vi ska ha ap, det är det coolaste. Så är det, man kan sätta det bara så här. Oj. Ja, det måste vara inuti en inhägnad då. Okej, men det fixar vi. Det fixar vi då. Det är ju bara att sätta inhägnaden så här först. Sen ska man ju bara sätta inhägnaden under Bergedalbanan sådär va. Och sen ska man sätta aphuset här. Nu får de bo i en öken va. Men det är bra. Nu tror jag vi fick en djurskötare på köpet här. Ha! Hon följde med i huset när man köpte det. Så himla coolt. Det här är egentligen någon sån här desert-grej egentligen. Och skitsamma. Jag tror det finns läktare med här. Läktare. Stor läktare. Liten läktare. Vi kör på stor. Självklart kör vi på stor. En läktare mitt i så här med. Varför måste den vara så högt upp? Om vi har en stor här då. Nej. Oj, shit, vad mycket den kostar. 900 spänn. Vilket kostar liten då. Ja, 300, det var inte så farligt. Mellan då, det är nästan lagom.
Man skulle kunna göra en mellan här uppe och sen en stor här nere typ. Bara för att. Nej, men det är klart att vi ska ha en stor. Men jag är inte råd, vänta. Det är så dyrt. Ja, det är väl bara att vänta då antar jag. Jag måste göra dem med djur, själva djuren sen här liksom. Får jag inte glömma. Om en månad kommer vi i PB-försök. Ny attraktion, tigershow. Jag vill inte. Jag gillar inte tigrar. Ända sen en tiger attackerade mig när jag var liten. Så har jag inga punkkulor. Jag vet inte riktigt. Det var inte mer att ni skulle få veta det här, men. Okej, jag har inte blivit biten av en tiger när jag var liten. Kunde ha hänt dock. Kunde ha hänt. Okej, nu har jag snart råd här. Alldeles strax. Och. Nej. Ja, men kom igen då. Jag är så nära. Men nu är jag ju, nu har jag ju råd. Okej, nice. Då skulle jag bara kunna typ sätta gångar. Tog man för sån här öppning med. Finns inte det? Får man ta någon sån här öppning typ? Nej. Jag skiter så här inbyggt. Ja. En kögång ska jag i alla fall ha. Se om man gör det nu då. Sådär. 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 Får vi en liten trappa här. Sådär. Det blir riktigt så här sladdrig gång det här. Men det får man ta liksom. Oj shit. Det blev den för lång. Det får duga så. Jag kan inte bygga det på ett annat sätt. Okej, här ska jag göra en utgång. Och den ska gå här. Här. Oj. Det gick inte. Det gick inte. Det gick absolut inte. Vad jobbigt det blev nu plötsligt. Ja men shit. Jag vill bara göra en utgång, kom igen. Får jag så här då? Så himla komplicerat man måste göra det. Varför man inte kan sätta ner hans utgång. Så. Sen där, tror jag. Nej. Vi får nog göra den. Åh gud, vad det var jobbigt. Sådär. Ta bort den där och så sätter vi den. Sådär. Så nu kan man inte sätta någon gång under där. Nu kan man inte. Vi gör den lite högre. Sådär. Så. Och sen så här. Och sen sådär. Parkvårdare, två funderar på att säga upp sig. Jag bryr mig inte. Du får om du vill. Nej, det vill du inte. Du får inte. Jag vill inte att du ger upp. Jag har kommit så långt. Nu öppnar vi den här och sen ska vi köpa några apor. Okej, är ni med på det här? Det här ska bli kul. Schimpans! Åh, men då skulle jag ha kedjestängsel till och med. Som är gött. Så valde jag rätt. Okej, schimpanshane. Shit, vad mycket de kostar. Schimpanshane, schimpanshona och schimpansunge och schimpansunge. Det finns två olika. En han och en hona. De är sällsynta de. Nej, men jag tror jag köper en han och en hona. Så får vi se vart vi kommer till sen. Men shit, nu måste jag avsluta videon. Kom igen nu pengar. Lite mer pengar. Nu har jag då med schimpanshane. Schimpanshane, kom igen där över dig. Så. Och sen ska vi ha en. Och nu slutade han med. Det var ju perfekt. Det var ju perfekt. Jag tror man kan köpa så här djurleksaker med typ. Så här. Vi köper någon sån här boll. Skit. Så. Förlåt att jag gör ett liv jättetråkigt. Men det här är jätteroliga grejer. Titta här, en sten. Vad är det här? Mat i boll. Blocka fruset kött. 20. Blocka fruset mango. Vi ska ha massa så här apleksaker. Däck borde ju vara roligt typ, tycker man ju. Det är ändå liksom däck, det är ju apa liksom, tycker jag i alla fall. En boll till så. Nej. Så, nu har vi alla apleksaker. Så. Så man kan utfyllnings ja. Här kan man fylla på. Okej. Det finns ju själv som kan fylla på mat. Hårna i Apus 1. Va? Vad är det skötaren?
Va? Vänta, stopp, stopp, stopp. Nu måste vi kolla här. Det finns ingen djursköterska som kan fylla på mathåarna i Apus 1. Okej. Vad händer med djurskötaren? Slutar han eller? Hon. Varför slutar hon? Hon bara övergav apan. Nej, det är dåligt. Det är dåligt. Sånt gillar vi inte. Där. Nu har du fått en mamma igen. Titta här. Och nu kommer hon mata här. Kolla här. What? Hon snubblade. Ja, vad trevligt. Mocka bajs. Men det är gött. Kan du mata den här tycker jag. Titta här, nu kommer hon med mat här. Kolla. Kolla här. Nu blir apan glad. Kolla. Så himla gött. Nu kan apan äta. Varför går det sitt eget bajs för? Så, vad gött. Nu äter apan. Vi måste ju ha en aphona med. Köp djur. Aphona. Han måste ha en vän. Det är mitt mål innan jag avslutar videon här. Han måste ha en aphona. Oj, oj, oj. Det börjar komma folk ju. Kolla. Som är gött. Vi som börjar ett har gått sönder. Varför går matstånd sönder för? Det ska inte hända. Och där. Nej. Och där. Så, då har vi en hona med. Titta. Två roliga apor som bara går runt i cirklar. Jag ska nog ändra färgen på... Ja, just det, man kan inte använda det. Inte tillåtet i denna park ju. Oj, nu hickar jag med. Stör mig på att de bara går ner i cirklar. Det är som att de inte vill liksom leka eller någonting. Men jag... De kanske är fast där liksom. De kanske inte kan. Kan man inte flytta på den? Det känns som att de inte kan liksom komma förbi. Det borde de kunna. Skitsamma. Jag får avsluta. Avsluta. Och vänta nu. Nu kommer han nu här igen ju. Tänk om han vill åka nu. Då blir jag jätteglad i så fall. Okej. Håll tummarna nu hörni. Oj, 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 oj. Han kommer upp här. Upp för trappan. Kom igen, kom igen. Oj, oj, oj. Han kommer här. Nu är han på väg upp. Oj, oj, oj. Alldeles strax. Okej, han är uppe. Han är uppe. Han går emot. Han går. Nej, inte bad. Inte badet. Inte badet igen. Åh, herregud. Ah, ja, vi får kolla i nästa del om han kommer att åka min badavbana. Men ja, tack för att ni har tittat i alla fall. Så, syns vi då i nästa del. Så, hej då!